Lektion 1. Öka försäljningen. Ja, det var subtilt men effektivt. Jag tror att det kommer att öka försäljningen avsevärt. Jag håller helt med. Ibland kan de minsta förändringarna ha störst effekt. Exakt. Människor förbiser ofta hur mycket en liten justering kan förbättra deras upplevelse. Och det visar att vi uppmärksammar kundfeedback, vilket är avgörande. Absolut. Kunder uppskattar när företag anpassar sig efter deras behov. Det skapar verkligen förtroende och kan leda till långsiktig lojalitet. Det stämmer. Jag ser fram emot att se resultaten av denna strategi. Jag också. Det ska bli spännande att spåra förändringarna och se hur kunderna reagerar. Låt oss fortsätta förnya. Det är nyckeln till att ligga före på denna konkurrensutsatta marknad. Lektion 2. Walmarts framgång. Kombinationen av låga priser och vänlig service är grundläggande för Walmarts framgång. Ja, det är imponerande hur de har lyckats behålla den balansen under åren. Exakt. Kunder känner sig värdefulla när de får bra service tillsammans med bra erbjudanden. Det är sant. Det är därför folk fortsätter att återvända till sina butiker. Dessutom lockar deras breda utbud av produkter också en mångsidig kundbas. Definitivt. Shoppare vet att de kan hitta allt de behöver på ett ställe. Det är en vinnande formel som andra återförsäljare bör ta del av. Helt klart. Att anpassa liknande strategier kan gynna många företag där ute. Låt oss se hur andra företag försöker konkurrera med Walmarts tillvägagångssätt. Lektion 3. Hotellbekvämligheter. Gratis wifi är en stor fördel. Är det något mer du behöver? Ja, jag undrar om frukost ingår i rumspriset. Bra fråga. Det är viktigt att börja dagen med en god måltid. Exakt. En rejäl frukost kan verkligen sätta tonen för min dag. Låt mig kolla hotellets policy för att se vad som ingår. Det uppskattar jag. Det hjälper mig att planera mina morgnar bättre. Om frukost inte ingår kan vi utforska närliggande kaféer för några bra alternativ. Det låter som en rolig idé. Jag älskar att upptäcka lokala platser. Låt oss se till att vår vistelse blir så trevlig som möjligt. Lektion 4. Konkurrerande krafter. Under historien tävlade länder i Europa med varandra om att vara de mäktigaste. Ja, det är fascinerande hur dessa rivaliteter formade kontinentens utveckling. Absolut. Varje nation ville utöka sitt inflytande och sitt territorium. Och den konkurrensen ledde ofta till betydande konflikter och allianser. Exakt. Det är intressant att se hur dessa händelser fortfarande påverkar politiken idag. Helt klart. Historiska rivaliteter kan ha långvariga effekter på relationerna mellan länder. Låt oss utforska mer om hur dessa tävlingar påverkade kulturen och samhället. Bra idé. Att förstå historien hjälper oss att förstå nuet bättre. Jag ser fram emot att dyka djupare in i denna historiska dynamik. Lektion 5. Shoppingresa. Inga problem alls. Vi ska göra det till en rolig shoppingresa tillsammans.
Absolut. Shopping är alltid roligare med gott sällskap. Jag håller med. Dessutom kan vi hjälpa varandra att hitta de bästa erbjudandena. Ja, och vi kan dela åsikter om vad som ser bra ut och vad som inte gör det. Exakt. Det är alltid trevligt att ha en andra åsikt när man väljer saker. Och vi kan ta pauser emellan för att ta ett mellanmål eller kaffe. Det låter perfekt. Det kommer att hålla vår energi uppe medan vi handlar. Låt oss göra en lista över vad vi behöver för att få ut det mesta av vår tid. Bra idé. Att planera framåt kommer att göra vår resa mer effektiv. Lektion 6. Magiska ögonblick. Sättet solen går upp eller går ner på är verkligen magiskt. Det fängslar mig alltid. Jag känner likadant. Det är något så fridfullt med dessa stunder. Exakt. Att se färgerna förändras på himlen är förtrollande. Det ger mig en känsla av lugn och hjälper mig att uppskatta naturens skönhet. Ja, det är en påminnelse om hur vacker världen kan vara. Ibland sitter jag bara och tar in allt och glömmer mina bekymmer. Det är ett underbart sätt att ladda. Det är viktigt att hitta dessa ögonblick. Absolut. Låt oss göra ett försök att fånga en soluppgång eller solnedgång tillsammans snart. Det skulle jag älska. Det kommer att vara ett perfekt sätt att få kontakt med naturen. Lektion 7. Utbildning i kris. Vårt utbildningssystem är också i kaos när elever och lärare kämpar mot nedskärningar. Det är alarmerande att se hur dessa frågor påverkar lärmiljöer. Absolut. Färre resurser innebär mindre stöd för både elever och lärare. Ja, och det leder ofta till ökad stress och frustration i klassrummet. Jag oroar mig för de långsiktiga effekterna av detta på kommande generationer. Jag också. Utbildning är avgörande för personlig och samhällelig tillväxt. Vi måste verka för bättre finansiering och stöd till skolor. Definitivt. Det är viktigt att säkerställa en kvalitativ utbildning för alla. Låt oss engagera oss i samhällets ansträngningar för att ta itu med dessa frågor. Lektion 8. Backpacking tips. Det är kostnadseffektivt och lättare för backpackers att hitta prisvärt boende. Det är vettigt. Budgetalternativ kan verkligen hjälpa resenärer att spara pengar. Exakt. Dessutom möjliggör det mer flexibilitet i resplaner. Har du några specifika rekommendationer för budgetvänliga platser? Ja. Vandrarhem och pensionat är vanligtvis utmärkta val för backpackers. Jag har hört att de ofta ger en chans att träffa andra resenärer också. Absolut. Det är ett bra sätt att få nya vänner medan du utforskar. Och nätverkande med andra backpackers kan leda till användbara resetips. Låt oss sammanställa en lista över budgetboenden som måste besökas för vår nästa resa. Lektion 9. Hälsoåterhämtning. Precis vad läkaren sa åt mig att göra. Det tog inte lång tid innan jag mådde bra igen. Det är underbart. Det är otroligt hur följande råd kan leda till snabb återhämtning. Ja, jag tror att jag skulle vilja införliva fler hälsosamma vanor i min rutin.
Det är en bra idé. Att hålla sig frisk är nyckeln till att förebygga framtida problem. Jag håller med. Jag vill fokusera på att äta bra och träna regelbundet. Det är viktiga faktorer för att upprätthålla en god hälsa. Jag överväger också mindfulnessövningar för att minska stress. Det låter fördelaktigt. Mental hälsa är lika viktig som fysisk hälsa. Låt oss stödja varandra i att göra dessa positiva förändringar. Lektion 10. Inuitjakt. Visste du att sälarna stiger upp till vattenytan för att andas? Ja, det har jag hört. Det är fascinerande hur de anpassar sig till sin miljö. Ibland jagade inuiterna landdjur också, eller hur? Exakt. De förlitade sig på både land och hav för sin försörjning. Det måste ha krävt en djup förståelse för sin omgivning. Absolut. Kunskap om djurens beteende var avgörande för deras överlevnad. Jag beundrar hur de levde i harmoni med naturen och utnyttjade varje resurs. Jag också. Deras traditionella metoder är en viktig del av deras kultur. Det är intressant att lära sig hur dessa metoder fortfarande är relevanta idag. Lektion 11. Hotel Fitness. Jag uppskattar det. Finns det ett gym eller gym på hotellet? Ja, det finns. Den är fullt utrustad med moderna träningsmaskiner. Det är fantastiskt att höra. Jag gillar alltid att vara aktiv när jag reser. Absolut. Det kan verkligen hjälpa till att behålla din rutin även när du är borta från hemmet. Exakt. Jag tycker att träning också hjälper mig att slappna av efter en lång dag. Helt klart. Dessutom är det ett bra sätt att utforska nya träningsklasser om de erbjuder några. Jag ser fram emot att kolla in det. Jag kanske provar en lektion eller 2 medan vi är här. Det låter som en rolig plan. Låt oss göra det bästa av bekvämligheterna. Definitivt. Det är trevligt att ha alternativ för att hålla sig i form under vår resa. Lektion 12. Cirkusspänning. Vi kunde se allt när bandet började spela hög musik. Det måste ha skapat en så spännande atmosfär. Ja. Och så kom ringmästaren ut med en stor hög hatt, eller hur? Exakt. Jag älskar hur de sätter tonen för hela showen. Energin i luften var elektrisk, och alla var så ivriga att se akterna. Det är fantastiskt hur en föreställning kan föra samman människor på det här sättet. Jag minns hur alla jublade och klappade. Det kändes som magi. Ja. Förväntan inför varje akt var spännande. Jag kan inte vänta med att gå till en annan cirkus. Det är en så unik upplevelse. Lektion 13. Bussbiljetter. Nej, de är separata. Du kan köpa en bussbiljett på bussen eller på stationen. Det är bra att veta. Det gör det bekvämt för resenärer. Exakt. Jag gillar att kunna välja var jag ska köpa min biljett. Ja, och att ha alternativ kan spara tid, särskilt om du har bråttom. Jag uppskattar också att busschaufförerna brukar vara hjälpsamma med att guida passagerare. Absolut.
Det gör det mycket lättare att navigera med kollektivtrafiken. Tycker du att det är bättre att köpa biljetter i förväg? Det kan det vara, särskilt under hektiska resesäsonger när efterfrågan är stor. Det är vettigt. Jag ska ha det i åtanke för vår nästa resa. Lektion 14. Simning och kost. Simning låter bra. Följer du en specifik diet också? Ja, jag försöker äta en balanserad kost för att stödja min konditionsrutin. Det är ett smart tillvägagångssätt. Vilken typ av mat fokuserar du på? Jag betonar hela livsmedel, som frukt, grönsaker och magra proteiner. Det låter sunt. Jag borde överväga att införliva fler av dessa i mina måltider. Definitivt. Allt handlar om att hitta balans och vad som fungerar för din kropp. Jag håller med. Dessutom är det viktigt att hålla sig hydrerad, särskilt när du simmar. Absolut. Vatten spelar en stor roll för övergripande hälsa och prestanda. Jag ska se till att dricka mycket vatten före och efter simningen. Lektion 15. Utforska forntida ruiner. Det finns så många gamla ruiner att utforska. Det är fascinerande. Absolut. Varje sida berättar en historia om civilisationen som en gång frodades där. Vad sägs om transport? Ska jag åka buss eller hyra en cykel? Båda alternativen har sina fördelar, beroende på hur långt du vill resa. Ja, att hyra en cykel kan ge oss en chans att se mer på kortare tid. Exakt. Dessutom är det ett roligt sätt att njuta av landskapet längs vägen. Jag gillar den idén. En cykeltur genom historien låter fantastiskt. Helt klart. Låt oss kolla in de bästa vägarna att ta för vårt äventyr. Jag ser fram emot att upptäcka dessa antika platser tillsammans. Lektion 16. Slutförande av kontraktet. God morgon. Jag är glad att vi kunde träffas idag för att slutföra kontraktet. God morgon. Ja, jag har sett fram emot den här diskussionen. Det är viktigt för oss båda att se till att allt är i sin ordning. Absolut. Tydlig kommunikation hjälper till att undvika missförstånd. Jag håller med. Låt oss gå igenom detaljerna för att se till att vi är anpassade. Det låter som en plan. Jag har alla nödvändiga dokument redo. Perfekt. När vi slutfört detta kan vi gå vidare smidigt. Ja. Jag är glad att se våra planer förverkligas. Låt oss göra detta möte produktivt och effektivt. Lektion 17. Flyger till London. Naturligtvis. Vart planerar du att åka? Jag vill flyga från New York till London för en semester. Det låter fantastiskt. London har så mycket att erbjuda för resenärer. Ja, jag kan inte vänta med att utforska historien och kulturen där. Har du bokat ditt flyg än? Eller letar du fortfarande? Jag letar fortfarande efter de bästa erbjudandena. Jag vill vara säker på att jag får ett bra pris. Det är smart. Att shoppa runt kan verkligen spara pengar. Exakt.
Dessutom hoppas jag hitta ett direktflyg för bekvämlighets skull. Det skulle definitivt göra resan lättare. Lektion 18. Matlagningsider. Jag har aldrig använt en slovkoker förut. Jag ska ge det ett försök. Det är spännande. Slow cookers kan göra måltidsförberedelser så mycket enklare. Några andra idéer på vad jag kan laga i den? Du kan göra soppor, grytor eller till och med läckra kassler. De låter alla bra. Jag älskar rejäla måltider som är lätta att tillaga. Exakt. Dessutom utvecklas smakerna vackert när de tillagas långsamt. Jag ser fram emot att experimentera med olika recept. Du kommer att ha mycket roligt att prova nya rätter. Jag kan inte vänta med att dela mina matlagningsäventyr med dig. Lektion 19. Njut av konversationen. Jag kunde inte hålla mig mer. Det har varit bra att chatta med dig. Jag känner likadant. Sådana här samtal är alltid uppfriskande. Exakt. Det är trevligt att dela idéer och lära av varandra. Absolut. Jag tycker om hur vi kan diskutera så många olika ämnen. Jag också. Det gör att varje möte känns produktivt och roligt. Låt oss se till att fortsätta denna dialog i framtiden. Definitivt. Jag ser redan fram emot vårt nästa samtal. Samma här. Det är alltid ett nöje att få kontakt med dig. Tills nästa gång då. Lektion 20. Spännande överraskningar. Jag kan inte vänta på att se deras reaktion när vi tar hem dem. Det kommer att bli ovärderligt. Jag kan redan föreställa mig att deras ansikten lyser upp. Exakt. De har ingen aning om vad vi har planerat för dem. Det är en så rolig överraskning. Jag älskar att hålla saker spännande. Jag också. Det gör ögonblicket ännu mer speciellt när de blir överraskade. Dessutom visar det hur mycket vi bryr oss om dem och vill göra dem lyckliga. Jag tror att det kommer att skapa minnen som vi alla kan vårda i många år framöver. Absolut. Låt oss se till att fånga deras reaktioner på video. Bra idé. De stunderna kommer att bli så roliga att se tillbaka på senare. Lektion 21. Biljettpåminnelse. Glöm inte att köpa biljetter till föreställningen. Jag ska hämta dem innan föreställningen. Jag lovar. Det är perfekt. Det är så viktigt att ha dem i förväg. Ja, särskilt eftersom det är ett populärt evenemang och kan sälja slut. Exakt. Jag vill se till att vi också har bra platser. Jag ska kolla sittplatsdiagrammet för att välja de bästa platserna. Fantastisk. Jag ser verkligen fram emot den här föreställningen. Jag också. Det kommer att bli en otrolig upplevelse för oss båda. Vi planerar att träffas tidigt så att vi kan ta snacks innan. Lektion 22. Bokningar. Jag tar hand om bokningarna för vår resa. Det låter bra. Något mer du behöver ta hand om. Glöm bara inte att packa med solkräm och hattar till stranden. Bra samtal. Vi vill absolut inte bli solbrända. Exakt.
Det ska bli så skönt att koppla av och njuta av solen på ett säkert sätt. Jag ser fram emot att känna sanden mellan tårna. Jag också. Låt oss se till att vi har allt redo för en rolig semester. Jag är så exalterad över den här resan. Det kommer att bli fantastiskt. Ja, låt oss njuta av varje ögonblick och skapa underbara minnen tillsammans. Lektion 23. Pizzakväll. Tomatsås med vitlök och basilika. Mums. Ja, det ger en så underbar smak till pizzan. Behöver vi några speciella ostar till vårt recept? Jag tror att färsk mozzarella skulle vara perfekt för den klassiska smaken. Bra idé. Det smälter vackert och kompletterar såsen. Dessutom kan vi lägga till ett stänk parmesan för extra smak. Ja. Det kommer att göra det ännu mer utsökt. Låt oss se till att samla alla ingredienser innan vi börjar laga mat. Helt klart. Jag längtar efter att ha en pizzakväll tillsammans. Lektion 24. Tro och tvivel. Så du och de andra tvivlade inte på din sak, och du gjorde rätt i att inte tvivla. Absolut. Att tro på något kan vara otroligt kraftfullt. Ja, det är inspirerande att se hur övertygelse kan driva positiv förändring. Jag håller med. När människor står fast i sin övertygelse, utlöser det handling. Det är viktigt att ha tro på vår vision och arbeta mot den. Definitivt. Tillsammans kan vi övervinna utmaningar och uppnå våra mål. Jag älskar det tänkesättet. Det skapar en känsla av enhet och syfte. Ja. Låt oss fortsätta att stödja varandra i våra ansträngningar. Jag är spänd på vad vi kan åstadkomma tillsammans. Lektion 25. Matpreferenser. Gillar du kryddig mat? Inte riktigt. Jag föredrar milda smaker om jag ska vara ärlig. Det är vettigt. Kryddig mat kan vara överväldigande för vissa människor. Exakt. Jag njuter av att kunna smaka av alla ingredienser i en maträtt. Det uppskattar jag också. Milda smaker tillåter ofta mer subtilitet. Ja. Dessutom är det lättare att njuta av en måltid utan att värmen distraherar mig. Jag förstår helt. Det finns så många läckra milda rätter att prova. Absolut. Låt oss utforska några recept som passar vår smak. Jag skulle älska det. Att laga mat med smaker som vi tycker om kommer att vara mycket roligt. Lektion 26. Demokrati och vision. Vi måste hålla vår gamla demokrati för evigt ung, vägledd av den gamla visionen om ett rättvist samhälle. Absolut. Att bevara demokratins principer är avgörande för framtida generationer. Ja, det kräver konstant ansträngning och engagemang från oss alla. Jag håller med. Det är viktigt att komma ihåg de värderingar som formar vårt samhälle. Tillsammans kan vi se till att demokratin förblir levande och relevant. Definitivt. Utbildning och medvetenhet är nyckeln till att upprätthålla den visionen. Jag inspireras av dem som förespråkar positiv förändring i våra samhällen. Jag också.
Deras engagemang påminner oss om den makt vi har som medborgare. Låt oss fortsätta att stödja initiativ som främjar demokrati och rättvisa. Lektion 27. Dela berättelser. Hon berättade många historier om när hon var en ung flicka. Det låter härligt. Jag tycker om att höra om människors tidigare erfarenheter. Ja, det ger en känsla av anknytning och förståelse. Absolut. Vi skrattade och lärde känna varandra bättre genom de berättelserna. Det är fantastiskt hur att dela personliga berättelser kan stärka relationer. Jag håller med. Det hjälper till att bygga förtroende och empati mellan människor. Jag älskar att ha konversationer som går ut över ytan. Ja, de där djupare diskussionerna är ofta de mest meningsfulla. Låt oss göra det till en poäng att dela fler berättelser med varandra. Lektion 28. Prisjämförelse. Effektivt, ibland. Låt oss jämföra priser och tillgänglighet. Det låter som en smart plan. Vi vill se till att vi får den bästa affären. Exakt. Det är alltid bra att leta runt innan du fattar ett beslut. Dessutom hjälper det oss att förstå vilka alternativ som finns där ute. Jag håller med. Att känna till marknaden kan verkligen hjälpa till att förhandla. Ja. Låt oss ta oss tid att hitta de bästa priserna. Jag är säker på att vi kommer att upptäcka några fantastiska fynd på vägen. Definitivt. Låt oss också hålla utkik efter specialerbjudanden. Jag är spänd på att se vad vi kan hitta. Lektion 29. Campusliv. Tidningar, pubar och longer skapar allmänt trevliga miljöer som gör campuslivet behagligt. Absolut. Det är viktigt att ha utrymmen där eleverna kan koppla av och umgås. Ja, dessa områden främjar en känsla av gemenskap bland studenter. Jag håller med. Det är trevligt att ha möjligheter att både plugga och varva ner. Dessutom ger de möjligheter till kulturellt utbyte och diskussioner. Exakt. Att engagera sig med andra i dessa miljöer berikar kollupplevelsen. Låt oss se till att dra nytta av alla tillgängliga bekvämligheter. Definitivt. Jag ser fram emot att utforska allt campus har att erbjuda. Det kommer att vara ett bra sätt att skapa minnen under vår tid här. Lektion 30. Matlagningspassion. Samma här. Matlagning har alltid varit en stor del av mitt liv. Jag förstår fullständigt. Det är ett så roligt sätt att uttrycka kreativitet. Exakt. Jag älskar att experimentera med olika ingredienser och smaker. Jag också. Det är något tillfredsställande med att skapa en utsökt måltid från grunden. Jag tycker också om att dela mina skapelser med vänner och familj. Ja. Det är underbart att se andra njuta av det du har gjort. Har du någon favoriträtt som du älskar att laga? Jag tycker verkligen om att göra hemlagad pasta. Det är både roligt och givande. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat testa att göra pasta från grunden. Lektion 31. Resa jorden runt. Världen är egentligen inte mindre,
men det har blivit lätt att ta sig till avlägsna platser. Absolut. Med framsteg inom teknik och resalternativ kan vi utforska så mycket. Det är otroligt hur snabbt vi kan nå destinationer som en gång kändes så avlägsna. Ja, och det öppnar så många möjligheter till kulturellt utbyte. Jag älskar det. Att resa låter oss lära oss om olika sätt att leva. Exakt. Varje resa känns som ett äventyr som väntar på att utvecklas. Har du några drömresmål du vill besöka? Jag har alltid velat se Japan för dess unika kultur och mat. Det låter som en otrolig resa. Jag vill gärna följa med dig på ett äventyr där. Lektion 32. Reseupplevelser. Jag håller med. Har du varit på någon av dem tidigare? Ja, jag har varit i Paris och Rom. De var båda oförglömliga upplevelser. Dessa städer är otroliga. Vad gillade du mest med dem? I Paris älskade jag konsten och atmosfären. Det kändes så romantiskt. Och Roms historia är helt enkelt hisnande. Arkitekturen är fantastisk. Absolut. Att gå igenom ruinerna var som att gå tillbaka i tiden. Jag kan inte vänta med att utforska nya platser och skapa fler minnen. Inte jag heller. Varje destination erbjuder något unikt och speciellt. Låt oss fortsätta att lägga till vår resebucket list. Lektion 33. Omfamna förändring. Du vet, jag har funderat på hur förändring är en del av livet. Det är verkligen oundvikligt, eller hur? Absolut. Det är fascinerande hur vi ofta motsätter oss förändring, men det kan leda till så många nya möjligheter. Exakt. Att vara flexibel kan hjälpa oss att anpassa oss och utvecklas när saker oväntat förändras. Jag håller med. Jag minns när jag bytte jobb. Det kändes skrämmande i början, men det öppnade så många dörrar för mig. Det är ett perfekt exempel. Förändring kan vara skrämmande, men det ger ofta tillväxt och nya erfarenheter. Ja, och det är viktigt att ha ett öppet sinne. Att omfamna förändring kan leda till spännande äventyr. Helt klart. Jag tror att nyckeln är att se förändring som en möjlighet snarare än ett bakslag. Rätt. Det handlar om perspektiv. Om vi närmar oss förändring positivt kan vi lära oss att navigera bättre. Jag älskar det tänkesättet. Låt oss påminna oss själva om att vara flexibla när vi går framåt i våra karriärer. Lektion 34. Vattenbesparing. Det är en bra idé. Vi kan också spara vatten genom att åtgärda läckor och använda lågflödesfixturer. Absolut. Små förändringar kan göra stor skillnad i vattenanvändningen. Ja, jag läste att enkla justeringar kan spara liter vatten varje dag. Det är förvånande hur mycket vatten vi slösar utan att ens inse det. Exakt. Vi bör också uppmuntra andra att vara uppmärksamma på sin vattenförbrukning. Ja. Samhällsinsatser kan leda till större medvetenhet och handling. Låt oss göra en plan för att implementera dessa förändringar i våra hem först. Bra plan. Det kommer att vara en bra början för att främja vattenbesparing. Jag är glad över att se den positiva inverkan vi kan göra tillsammans.